God morgon, välkommen var gäst. Vi önskar eder alla en fröjdefull fest. Hej! Ja, jag vet att det ska vara god afton egentligen, men jag tyckte faktiskt att det passade lite bättre med god morgon. För dels är det ju faktiskt morgon, och dels är det afton precis hela dagen idag, för det är ju nyårsafton. Det är den allra sista dagen på året, och då brukar vi ju alla festa och fira lite granna. Och det vet jag att Trasan och Banane ska göra också. För här följer nu en klang- och jubelföreställning och en alldeles nyinspelad sådan. Och det är också en familjeföreställning, så jag tycker att ni ska kuta iväg och väcka mamma och pappa också. Och medverkar i den här föreställningen gör Trasan, Banane, Olyckan och så Electric Banana Band. Ja, hörni, det där lejonet som ni såg nyss som spelade Staffan var en stalledräng på gitarr. Han hette Janne Bark. Imorgon klockan 9 så är Trasan och Banane tillbaka igen med det sista programmet för den här gången. Men vi kommer att fortsätta och sända...